Vänta, du vinner då. Inte annars. Jag vinner så det går. Inte annars. Jag har inte fått någonting. Hade du tänkt att svara mig då? Ska jag byta bil eller inte? Jag visar hur man uppnår det för sig. Boom! Tio. Okej. Sluta! Nu tänker jag inte försöka. Varför har jag sagt okej? Romsrad, är du seriös? Jag ska också bara få. Och snart kör du. Du kan inte köra ifatt på mig. Jag kör också en timme. Linnea, det går jättesnabbt. Du kör ifatt! Nej. Jo, det är bara för jag vill krocka. Halsbryt. Nu väntar jag på dig. Jag kan inte bromsa. Jag bara inte så där inne. Tyst! Sluta! Så jävligt dålig vinnare alltså. Jag vet. Du, jag tänker lägga ut den bara för det. Ja, vilken? Det är inte min plus. Renderade inte du den? Mm. Okej, okay, då kan jag byta bil. Om du lägger ut kommer jag byta bil. Okej, okay, kan vi köra? Sista vinnarna. Okej. Okay. Fråga man någon gång. Du är busig. Inte längre. Max då. Jag vill inte att jag skulle acceptera att allt var bättre än du gjorde det. Vad är det? Att du blev lite. Va? Att du blev lite. Vilket sätt var detta roligt? Victor är royal. Nej, men ta det din bästa i alla fall. Ja, för det var sista. Vad för snö du? Fuck! Kör, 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 bilen, hjälp mig!
Han blir... Nej, nu kommer jag med! Ja, jag bara, jag har förlorat annars. Men jag krockar inte igen. Jag hatar den här musiken!